Tja och välkomna till en en video. Så idag så hade jag tänkt att göra en sån här video som var populär förr i tiden på Youtube. Nämligen en 25 saker ni kanske inte visste om mig-video. Så jag har skrivit upp 25 grejer ni kanske inte visste om mig. Så vi kör igång. Jag har gått ner 15 kilo på ett halvår. Ja, det blev så för att när jag gick i gymnasiet så åt jag typ varje dag och oftast inte på några nyttiga ställen. Så nu när jag slutat gymnasiet så har jag även slutat med det och därmed så gick jag ner i vikt, vilket var bra. Jag är en perfektionist. Och vad det betyder är inte att allting jag gör blir perfekt. Utan att allting jag gör vill jag få perfekt. Och det här är en egenskap som... Alltså till stor del så är det en jäkligt jobbig. För det betyder att jag alltid vill försöka få allting så bra som möjligt. Även när det inte behövs. Och då kan det slösa mycket tid och, och så vidare. Men när det kommer till skolarbeten så var det en klar fördel. För att jag försökte liksom alltid göra allting så bra som möjligt. Även om det tog väldigt mycket tid ibland. Vilket jag kunde lagt på andra grejer. men... Ja, sånt är livet. Jag är vänsterhänt och eh, har varit det hela livet. Alltså, det är inte så speciellt. Det, det enda som jag tyckte var jobbigt var att saxarna på bilden var nästan aldrig anpassade efter vänsterhänta. Och de som fanns var riktigt, riktigt dåliga. Men ja, annars är det typ samma sak. Min förebild när det kommer till att producera musik är Avicii och detta är främst på grund av hans melodier. Jag menar, vem tycker inte om levels liksom? Jag älskar tajmat. Det är min favoritmat att äta när jag äter ute. Varje morgon äter jag omelett till frukost. Det har jag gjort de senaste månaderna sedan jag påbörjade mitt sabbatsår. Innan åt jag aldrig frukost, men nu för tiden gör jag det. Jag skulle aldrig vilja vara så känd att typ dramakanaler och folk utanför den här kanalen skulle rapportera på minsta lilla grej jag gjorde. Till exempel som Pewdiepie. Det är hemskt. Alltså jag tycker synd om honom. Han gör ett misstag och hela världen är emot honom. Och nu menar jag inte det senaste, utan det första. Jag tycker faktiskt inte att skolan är tråkig, utan jag tycker bara att skolan är jobbig. Det är ganska stor skillnad på det. För när jag väl gick i skolan så tyckte jag att de flesta ämnena vi hade var sånt som jag faktiskt hade kunnat göra på fritiden och därmed så tyckte jag att det var riktigt intressant. Eh, sen självklart så tar det ju ganska mycket energi att gå i skolan och det är väl därför jag tar det här sabbatsåret. Men jag har inga problem ur ett lustperspektiv att plugga. Och när vi ändå är inne på det, så mina favoritämnen i skolan var matte och fysik. Detta för att jag älskar att räkna. Och Jag älskar även att koda och så vidare. Så allting som har med matematiskt tänkande tycker jag är skitkul. Jag skulle säga att jag är mitt emellan en introvert och en extrovert person. Liksom jag är hemma hela dagarna med mig själv och tycker inte att det är tråkigt överhuvudtaget. Men jag tycker fortfarande det är riktigt kul att umgås med kompisar som sånt på helgerna. Dock, lite mer introvert än extrovert måste jag vara. För det är två dagar jag är med kompisar fem dagar ensam. Jag tycker om hundar mer än katter. Min favorit youtuber just nu är Logan Paul och eh, ja, det kanske inte alla tycker är så bra, men eh, jag tycker att han liksom har, han är så jäkla ambitiös att han laddar upp en video varje dag med innehåll som om jag skulle göra en sån video han gör så hade jag varit helt slit efter en sån dag. Han gör det liksom varenda dag. Så jag tycker att eh, han är jäkligt duktig och väldigt, väldigt ambitiös och även väldigt kreativ. Sen så gör han väl vissa grejer som man kanske skulle kritisera, men eh, överlag så tycker jag att han är väldigt, väldigt duktig. Ibland så saknar jag faktiskt Minecraft-tiden med X-Play och X -i i Extra. Jag laddade upp Minecraft-videos. Så... Detta beror väl främst på att det var en så jäkla intensiv tid, men det var ändå fruktansvärt roligt. Men nu med facit i hand, så jag tror inte jag hade kunnat klara av att leva det där livet längre, för jag var så extremt stressad. Jag menar, jag gick i skolan och hade en av Sveriges största Minecraft-server. Det blev jäkligt jobbigt, men ja, jag saknar ändå den tiden ibland. Det var riktigt, riktigt roligt. Verkligen. Tack till alla som gjorde den tiden möjlig. Det var riktigt kul. Mitt sämsta ämne och även ämnet som jag tyckte var minst roligt i skolan var bild. Och Speciellt då när man var tvungen att rita på papper och inte fick använda dator. Då var jag i princip helt värdelös. Varför? Antagligen för att jag inte tyckte det var kul och då försökte jag aldrig bli bättre. Jag skulle påstå att jag inte har en så mainstream smak när det kommer typ till musik och film och så vidare. Så typ på topplistan så tycker jag sällan om det som ligger högst upp. Och jag tycker sällan om de filmerna och serierna som ligger högst upp på Netflix. Och anledningen till detta kommer vi in på i nästa påstående. Jag föredrar att titta på dokumentärer eller ingenjörsrelaterade filmer. Och detta är väl, alltså jag vet faktiskt inte varför. Men det är bara så jag är. Jag tycker att det är mycket intressantare med grejer som händer i verkligheten än med påhittade saker. Visst, det finns vissa serier som jag kan tycka är riktigt spännande och så vidare, men då måste det verkligen vara en röd tråd där det liksom har en story som det följer hela tiden. Att bara typ titta på Teenage-drama är det värsta jag vet. Så mina favoritserier är Prison Break och Limitless. Det är två riktigt bra ingenjörsrelaterade serier. I alla fall de första säsongerna av Prison Break. Jag är faktiskt allergisk mot hundar. Ehm, trots detta har jag en hund, en spansk vattenhund. Men det vi gör för att eh, vi inte ska bli sjuka av henne är att eh, dels så har hon riktigt bra päls. Hon har päls som inte fäller och eh, rasen är även eh, lite mindre allergi. Den har lite mindre allergener vilket leder till att den är mer allergivänlig helt enkelt. Och Sen så badar vi även henne en gång i veckan i speciellt allergishampoo. Och Det fungerar faktiskt riktigt bra. Så är du allergisk och ändå vill ha en hund så kan det vara värt att prova. Jag blir extremt sällan sjuk. Innan det här sabbatsåret tror jag inte jag hade varit ordentligt sjuk sen typ i sexan. Dock så har det gått typ elva veckor på mitt sabbatsår hittills och jag har varit sjuk tre av de veckorna. Och jag var sjuk senast förra veckan till denna veckan. Så det... jag har haft lite otur det här i året. Eller så är det kroppen som säger att nu vilar du upp dig, så nu jäkla kan du enkelt bli sjuk. Jag menar, Men jag har varit mycket sjuk på senaste tiden men normalt sett är jag aldrig sjuk. När jag reser så föredrar jag stads eller skidresor och inte sol och bad. Och detta beror helt enkelt på att jag har extremt dålig hy. Typ så när jag var i Miami i somras så var jag helt sönderbränd. Och det, det förstör liksom hela upplevelsen. Trots att jag tar solkräm och så vidare så blir jag väldigt, väldigt, väldigt lätt bränd. och Det gör fruktansvärt ont. Och Det känns inte bra. Jag har aldrig ägt en Apple-produkt. Det är helt enkelt för att jag tycker att det är som att typ betala för oxfilé men få fläskfilé. Jag föredrar chips och naturgodis över vanligt godis. Tycker att vanligt godis är för sött helt enkelt. Jag tycker om att lära mig grejer och grejer om teknologi framför allt. Fast eh, det vet ni nu redan vid det här laget. Jag är en completionist och en tävlingsmänniska. Det vill säga att jag typ vill skaffa alla trofis på spel. Och alltså Desto, desto högre grupp jag kan komma på en topplista, desto bättre tycker jag att det är. typ. Så typ på spel och sånt, som så det finns achievements eller trophies som ni vet på PS4, så tycker det är kul att försöka skaffa alla av dem. Då också är jag ganska ny till mitt PS4, så jag har bara två stycken än så länge. Men jag ska försöka jobba på så att det blir fler. Eller ja. Jag har väl haft PS4 länge, men jag har inte spelat så mycket PS4 förrän på senare tid. Vill ni adda mig på Playstation Network så skriver jag mitt namn i beskrivningen. Jag föredrar skidor över snowboard och detta beror bara på att jag är så jäkla dålig på snowboard. Jag bara åkte en gång, men jag borde ge den till chans faktiskt för att det känns kul. Men jag är så jäkla dålig på det så just nu föredrar jag skidor. Jag är en extrem kvällsmänniska, det vill säga att jag är piggare på kvällen än på morgonen och tänker bättre på kvällen och så vidare. Och det här är ett problem som jag har försökt jobba på nu under sabbatsåret och jag tycker att det går bättre och bättre. Jag menar, förr tiden kunde jag vakna klockan tre och eh, sitta uppe till typ fem på natten. Nu går jag ändå och lägger mig vid elva och vaknar typ nio, tio. Mycket, mycket bättre. Men eh, min kropp vill hela tiden ställa sig om till att vara uppe på kvällarna. Men det försöker jag jobba bort och det går faktiskt ganska så bra. Okej, okay, så där. Det var allting för den här videon. Jag hoppas att ni har tyckt att den varit lite underhållande, jag hoppas att ni får en bra fredag och jag har en liten utmaning till er nämligen. Det är att ni ska skriva två påståenden om er själva nere i kommentarerna som jag kanske inte visste om er och eh, så lär vi känna varandra lite helt enkelt. Så eh, jag hoppas att ni har tyckt om videon, har ni gillat den så gilla den. Vill ni se fler sådana här videor så gilla den också så ser jag det på Like slash dislike-ration så ses vi i nästa video. Jag vill tacka så mycket för att ni kollade och jag hoppas att ni tyckte det var lika kul att kolla på videon som jag tyckte det var att göra den. Ha det så bra och hejdå!